Linnea. Va? Jag drömde precis att någon dog i källan. Va? Det var hon som alla pratade om. Är det sant? Ja. Vi måste gå och kolla om det är sant. Men vad tänk om det här blir? Jag tror inte det, men vi måste vara säkra. Jag vågar inte. Min dröm var så verklig. Kom, vi måste gå. If I wanted to break, laugh it all off in you.